You're a god among men, coach. I am, Talboy. I really am. It's Felix. Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska vi prata om Lady Ballers, en amerikansk komedi från 2023. Filmen är gjord av The Daily Wire. Vänta! Låt mig prata färdigt. Och handlar om en basketcoach som bestämmer sig för att lura systemet genom att skapa ett lag av män som klär ut sig till kvinnor och tävlar i damidrott. I will tase a white man. I've been here the whole time. Cut me some slack. I need to help the next athlete. Help him what? You said it's full. Are you gonna move? I am not. Coach, I'm sorry, but I couldn't find my wipes. Oh my crap, you're a trans woman. Oh my crap, I tasted an ally. Först och främst måste jag säga detta. Det är ett intressant och väldigt viktigt ämne att prata och göra film om. Därför är det extra synd att The Daily Wire bestämt sig för att göra den. Deras inställning mot trans är väl känt och det är klart att deras poäng och åsikter verkligen letar sig in i filmen på ett subtilt och smart sätt. Our history teacher led us in a moment of silence for all the workers exploited by the capitalistic system. You should ask your history teacher which side people ran to when the Berlin Wall fell. What's the Berlin Wall? Oh, and Mary Margaret showed me her penis. Some boy showed you his penis? What? No, not a boy, Daddy. Gross. Mary Margaret, she's a girl. Girls don't have penises, Winnie. Mary Margaret does. Nej, såklart inte. Jag kan inte tycka att filmen i sig är transfobisk. Den är inte tillräckligt smart för att vara det. Men jag tycker inte heller att det är transfobiskt att kritisera någon när man inte håller med transsamhällets åsikter och förfarande. Felix. Huh? Got a blog, babe. Day 3 of being a girl athlete. I already have 2 million followers. Like and subscribe, bitch. Däremot gör filmskaparna inget nytt. Huvudfigurerna ger sig medvetet in i damidrotten för att tjäna pengar. Och därmed blåsa kvinnor. Detta gör personerna till rövhål. Det tillför ingenting till debatten. I'm just glad we were able to get this worked out without having to get social media involved. Please! I have a family! And a queer dog! Dollhouse. What are you going back to that place for when you got a corporate sponsorship and 5 Benjamins in your bra? I don't know. I guess I don't completely hate it there. And a man can't live on $500 for long. $500 is just the beginning. When? Wow. Come on, up, on. Let's cut to the chase. I know you're not a woman. Hey, you know how he identifies. Jag förstår vad de vill ha sagt med att män aldrig kan bli en kvinna och att en transkvinna är en man. Men inte all känslan som man får av filmen. Här är det bara män som utnyttjar kvinnor för egen vinning. Därmed ger inte deras realisation på slutet någon som helst effekt. You gotta believe me when I tell you this. You are not a woman. You're just a lost man in a lost world with shitty parents and a real shitty coach. We've all gone along with this lie instead of just hurting your feelings and telling you the truth. Däremot hade det varit extremt intressant ifall det faktiskt handlade om transkvinnor som i början tror att det de gör är rätt för att sen ändra åsikt i slutet. Det kunde lett till någon slags diskussion. Men som jag sa, så smart är inte filmen. Men om man bortser från allt det politiska, hur är filmen då? Den säljs som en komedi, så är den rolig. Jag skrattade till ett par gånger. That's the biggest dick I've ever seen on a lady. Men mest är det förutsägbara skämt som aldrig landar. Tonen är helt fel och timingen är helt off. Skådespelarna är rätt okej och den är full med cameos från mer eller mindre kända Daily Wire-medlemmar. All right, ladies, keep it clean. Keep it tucked. Just throw it. There's no question that good coaching can make a difference, but isn't there another reason why Alex might have completely crushed the competition? Som helhet är en obegåvad och korkad film. Om ett ämne som i bättre händer absolut kunde lett till ett intelligent samtal. Här blir det bara dumt. Betyget blir en 1.